Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike Testa. Idag har jag faktiskt en Doritos. Den här. Guacamole. Så det kan bli jävligt intressant att se hur den smakar. Vi tar och klipper upp den. Det är den här. Kanske vi klippt helt. Det blir lättare att få ner sina fingrar i den. Då ska jag testa den. Luktar som sågverk ungefär. En död bäver eller något. Nej, men de är nog godare än de luktar. Glatt överraskade. De var inte helt fel. Kan tänka mig, om du står här med dipp. Tänk en god kraftig vitlöksdipp som bara. Eller någon tacoköttfärs. Grej från köttfärs. Men det är torka. Men goda, men. Jag tror att vi kan fixa det med denna. En katapult. Ah! Detta är livet. Mig då. Lätt 10 av 10. Några kryddiga. Lite saltaktiga. Samtidigt som man bara vill ha mer. Helt klart godkända. De var skitgoda. Har ni inte gjort det, testa dem. Oj jävlar, får inte stå på den. Ha det bra med er. Hej hej!